jakten tävlar vi. Om han skulle bryta av något upp på sina krav blir det nära harmoni. Någonting att äta, någonting att dricka, någonting att älska och att hålla kär är allt jag begär. Varför ska man gräva efter guld och strävan, efter att få lycka när den ändå aldrig är? Andra måste söka efter ting som får gå. Jag för min del är bara nöjd om jag får någonting att äta, någonting att dricka, någonting att älska och att hålla kär. Någonting att älska och att hålla kär.